styra fel. Vi har ju ett ekipage kvar i avdelning A, det är Lisa Westrin, hade ju en ponny här tidigare i kassen. Men vi har fått in Donja Plonén, som är ett avdelning B-ekipage som kan rida för Lisa. Avdelning B hoppar ju också indirekt till och med 11. Jag kommer igen under Chesterfors där, Vagnid, Kingarid, Basenbord och Ryd. Hugo Wilmark i ledningen i avdelning A, enda felfria tvåa. Hugo Wilmark igen på Charles Lightning Jack, C.L. Söderberg. Men nu fel. Tiden 65.73. På bara sista ekipaget i avdelning A, Lisa Westrin, Mansfield Porter Money, Musikarit Klubb, Basekord och vi. Vi går in, Mike, Prince of Shadows, Edith Fria, enda fel.